tätbebyggda områden är det endast tillåtet att elda kvistar, löv och annat trädgårdsavfall under vecka 17 och vecka 40 och valborgsmässoafton. Övrigt avfall som till exempel återvinningspapper, impregnerat och målat trä, textiler, plast, gummi, spillolja, elavfall och metallskrot är förbjudet att elda och kan leda till åtalsanmälan. Dessutom kan avfallet leda till allvarliga sjukdomar som cancer, hjärnskador, benskörhet, astmasjukdomar och ge skador på immunförsvaret och nervsystemet. Eldningen får aldrig orsaka problem för närboende. Kolla alltid med grannarna innan du eldar ditt trädgårdsavfall. Glöm inte säkerheten. Ha alltid något att släcka med nära till hands och elda inte vid torrt och blåsigt väder.